Hon var försökt att se vad som gör med axlarna. Bena! Bena! Använd bena! Han kommer att ta hela dagen där och ta sig ner. Och han ska ta det tillbaka typ en hel säsong. Simon, du suger! Jag känner fett coolt där. Kom igen nu Simon! Jag kommer åka före jag. Det ser jag det. Ni kommer att få klara er själv i backen, det kan jag säga, ni tre. Ni måste, du försöker göra med armarna, bena, lyft på tårna och hörarna. Nu kommer hela ryggen. Du måste ha fart. Man måste ha fart innan man kan svänga, så är det.